Hej och välkomna tillbaka till Annikas liv. Och här har vi Annika som håller på att göra sig i ordning, eller hon gjorde sig i ordning förra videon, för att hon vill ju så gärna gifta sig med Liland. Så han friade till henne eftersom han förstod att hon gärna ville. Och han ville ju ha en stor familj, så han tyckte att det här var ju perfekt. Så nu har jag Annika varit på jobbet och det blir ett nattbröllop kan vi säga. Så att det är väl bara att köra igång. Så gå och gör, oj. Ja, jag är klart den här salladen. Den är inte dålig än, nej. Det är bara en skärbräda, skärbräda blir inte dåliga. Det läckande röret får vi ta hand om någon senare gång. Vi har inte tid just nu. Men hon kan inte komma helt jäkla hungrig. Det kommer vara mitt i natten, men folk får liksom stå ut med att det är mitt i natten när Annika gifter sig med Liland. Ah, vad är det här? Ja, det är jag som har ställt den där. Jag bara, har det kommit ut en mus här och byggt någon form av skulptur? Nej, det har det inte. Nej. Kan man göra någonting med de här råtthålen? Nej, det går inte. Ja, ja, nu får det vara härlig. Så, vart ska vi gå? Hit kanske? Mushuna Meadows. Det är någon form av hus här. Vi kanske kan piffa till lite grann och så blir det typ som en bröllopsplats. Mushuna Meadows. Det här, ja, det ser ut som att man kan gifta sig här. Vad bra. Fint. Ja, men då är det säkert allting redan förberett. Oj. De har verkligen fixat så här. Här kan man gifta sig. Okej, okay. Ja men då så. Men, för att göra det, för jag tror inte att vi har råd. Jag ska bara kika, men jag är ganska säker på att vi inte har råd. Ja, man kan ta så här, plan wedding. Kolla, det kostar liksom 1000 kronor. Så vi kan inte göra det här. Vi måste först smickra in oss hos våran kommande bättre hälft. Och fråga ifall han har lite pengar så att vi kan göra det här. Och då räcker det inte med ett litet lån utan vi måste ha ett stort lån. Så det är, men vi har ju fullt här på de här mätarna så det borde gå bra, eller? Vi har en pleasant discussion så att han... Varför står ni så långt bort? Han bara, hallå där borta, jag tänker på flygplan! Ett flygplan kommer lastat. Varför ser de alltid ut så där när man... Oh! 2000 simoleons, tack så mycket! Nu kan vi ha bröllop. Plan! Spill ingen tid, Annika. Kör bara. A wedding doesn't make a marriage, but it sure can help kick things off the right way. Yes, we are going to. Och sen så ska vi ha gäster som vi tycker om. Theon får komma. Alonso får inte komma för det skulle kunna bli pinsamt. Vi bjuder inte in Hailey. Vi bjuder in Bastiana såklart. Så här. Och nu skiter jag i vem som är släkt eller inte, utan bara de som är vänner. Så, då blev det ju de här. Men man kan göra så, och sen kan man ha dem för ifyllda och sen kan man titta om vi kanske ska ha några av de andra här. Randy kan få komma, för vi trivdes jättebra hemma hos henne. Men hennes ursliga karl får inte komma. Philip Caldwell. Ja, varför inte? Ja, vi bjuder väl in dig idag, Rez. Men ställ inte till med något bråk, då blir jag sur. Och Kimball. Du. Bara för att hon ser rolig ut. Och Natalia. Var inte hon längre upp också? Nej. Nej, det var förra gången. Men grannen får komma. Och Sion. Ah, grannen får inte komma. För att jag vill att Messias ska komma. Så. Det är tråkigt att inte Genei får plats. Men du får inte plats. Sorry. Så, nu är det färdigt. Caterer, ja det ska vi ha. Vi har råd för... Och det här ska vi ha. Så. Och en musiker. Ja visst. Så. Det här blir jättefint. Och vi ska inte vara här, vi ska vara här där vi är. Ah, äntligen. Det tog tid att hitta. Längst ner var det av någon anledning. Det här kostade oss nästan allting belånade av Liland. Vilken tur att du hade pengar, Liland. Tycker jag att du byter kläder här först. Inte till nakenhet. Det blir inte rätt där. Så. Men vad är det här? Nej! Det var inte den jag valde. Vad irriterande. Ja, ja. Här har man fixat och donat och så bara kör du så här, Annika. Ja, okej. Okay. Tack. Jag blev lite orolig. Det här är ju mycket finare. Tack. Så.
Nu ska vi se, vi vill dricka drinkar och sen ska vi gifta oss och vi ska se till att gästerna tittar på. Och sen så minst en, för annars har man inget vittne, då gills det inte. Tacka någon för att de kom. Det kan vi väl fixa på en gång, kan jag tycka. Här, hon ser arg ut, vi tackar henne. Tack för att du kom. Vad ni får för kläder, era galningar. Men ja, ni får på er vad ni vill. Så. Så där, då har vi väl... Nej, har vi inte gjort det nu? Varför står ni här ute? Vad är det för... Här kommer liksom tunnelbanor upp? Nej. Jaha, vilken häftig. Det borde vara ett slott här. Bara så ni vet. Nej, med en sån här uppgång borde man ha ett slott här. Det tycker jag. Så där. Och sen är det mycket viktigt att vi dricker också. Men vi måste vänta på mixologen. Vi kan ju gå hit. Vad gör de här? Varför ser de så... De bara... Det är disk här, jag ska diska, jag är ledsen. Va? Var fick ni ens dem därifrån? Seriously? Ah, vad mycket folk det är här, men här kommer mixologen, tack. Nu ska vi ha någon tjusig. Granite Falls Grappa Blanco. Ta en sån. Här blir jättebra, ser du. Nu kan du sluta gå dit och bara gå och köpa dig en drink. Drink, drink, drink. Snygg schoolgirl outfit, Magdalena. Har jag satt på henne den där? Känns som en grej som jag skulle kunna ha gjort. Anyway. Ja, jag slutar skaka på drinken och ge mig den istället. Vänta på en drink. Ja. Oj, hej Bastiana, vad annorlunda du ser ut när du inte har på dig förklädet liksom. Det är viktigt att vi dricker lite drinkar före vigseln, men snart är det dags, ser du. Snart så. Men varför dricker inte du? Jo, det gör. Och här har vi självaste Jesus. Berätta en dramatisk historia för han. Det kanske han gillar. Hej, hej! Megan Villarell tyckte vi tydligen om. Vi har pratat med henne någon gång tidigare, ja. Okej. Okay. Hur kan det vara noll på den här? Måste man dricka färdigt drinken först? Ja. Gör det då, Annika. Drick färdigt. Hon har fortfarande den här needing less. Och det är 20 timmar kvar bara. Så snart är den över. Det har varit väldigt skönt att ha den. Men det ska bli bra att ha ett riktigt spel också. Engaged. Hon är väldigt glad för det. Och här var det snyggt. Så det är hon glad över. Ingen melankoli just nu. Confident är hon. Nej, det är någon annan som är. Hon är glad. Men det, ja, när alla ska prata med en hela tiden så tar det ju väldigt lång tid att dricka upp en drink. Hej Faith. Ja. Grattis på din stora dag. Tack Faith. Ja, eller natt då. Klockan är 2 på natten. Men folk är snälla och kommer hit. Vad gör du? Det är vad som händer om man kramar någon som inte är med på det. Natalia verkar vara väldigt sur. Oh, vi måste ju ta massor med kort. Det här blir ett jättebra kort. Har ni trevligt allihopa? Ja, vi hade så trevligt så. Det finns mat i köket också, ifall ni undrar. Men du, den här kvinnan, varför gör du så mycket mat? Du måste ju också göra en tårta. Vet du vad om det? För att vi kommer säkert... Have the betrothed kiss. Ja, var är han då? Var är han? Före bröllopet? Nej. Alltså, drick den här drinken och sen får ni gifta er. Nu får du svepa, Annika. Svep. Svep, svep, svep. Sluta prata och bara drick. Oj, vem är det som är elak? Vad gör du? Varför är du så taskig? Han kanske inte är helt nöjd med att hon gifte sig med Leland. Men det ska han hålla tyst om, tycker jag. Det är min dag det här. Så, nu är drinken färdig. Nu ska vi gå ända hit bort. Oj. White wedding battery contains an entire fireworks show in a neatly packed box. Det är tydligen battery man ska söka på. Get married. Till Leland von Sun. Ja, då går vi bara. Och hoppas att alla andra kommer. Ja, fjärilar i magen. Har ni tänkt på att Annika inte längre önskar sig? Hon vill köpa en ugn nu. Men jag vet inte varför de försvinner.
Det kanske var för att jag bytte till liland. Det tycker inte jag var snällt gjort, att det byttes bort. Men jag minns att de ville ha det här. Här sitter liksom, han spelar en musik och de hör en annan musik där borta. Jag tror att det kommer bli ett väldigt fint bröllop detta. Oj. Så söta! Fast nu ser hon ut som om hon tänker äta upp honom. Det var inte så bra. Och Natalia ser typ jättearg ut. Varför? Vad de står här och vänslas. Jag gillar att i Sims-världen så behöver man inte ha någon himla präst som säger någonting, utan de sköter det själva. Nu ska vi se. Nu ska vi sköta det här själva. Exchange vows. Alltså, den här bilden då. Annika är så lycklig. Jag hoppas du är lycklig också, Liland. Är det? Du kanske skulle inte haft så mycket ringar på dig, Annika. Men ja, ja. Titta, med denna ringen gifte jag mig med dig. Åh, vad fint. Åh, en ring. Tack. Snällt. Nu ska vi dra igång det här fyrverkeriet då. Man kan titta på det sen. Oj, det kom igång automatiskt. Gud, vad fint. Hallå. Åh, ett hjärta. Ja, det går inte att ta kort på det här så bra. Men, ja, de har gått därifrån. Men jag står kvar och tittar på det här sen. Åh, det var väldigt fint. Var ska ni gå? Ni ska gå och titta på det här, ja. Och då går man till, man ska inte stå så här nära. Och nu är det slut. Ja, det var väldigt vackert. Puff, puff. Oh, nice. Haha, vad roligt. Kyss honom nu. Take first slice ska vi göra också. Och den här gången sitter de faktiskt ner när det ska vara bröllop. Annars brukar alla bara stå så här runt. Ja, men du kan ju sluta titta på det här nu. Var är alla? Hallå? Liland, kom tillbaka. Jag vill kyssa dig. Och så där har man ju liksom inte trott när hela den där dramatiken kring Conny och alltihopa utspelade sig. Inte riktigt vad jag hade väntat mig att jag skulle hitta på att göra. Men det blev det så här. De är jättesöta. Och det här blev ett lämpligt tillfälle att lämna Annika och Liland. Mitt i deras bröllop, eller ja, jo. Ganska mitten av deras bröllop. Och nästa gång så får vi se resten av festen. Får vi se om vi hinner något mer i det avsnittet också. Men det var väl väldigt fint att få se de här två gifta sig, tycker jag. Men nu måste jag gå och göra annat en liten stund. Så ni får ha det så jättebra tills nästa gång. Hej då!